När de hade ätit, så inleds dagens evangelietext. I måndags på annan påsk så inleddes den med medan de ännu talade. Evangelierna är fulla av sådana här korta meningar i stil med medan de sov, mitt i stormen, när de var ensamma när det blev kväll, när solen stod högt på himlen. Korta meningar som visar att precis där, mitt i vardagen, medan allt annat pågår precis där och då vill Jesus vara med och möta oss. Så nu, när de hade ätit, började Jesus och Petrus prata med varandra. Ni vet Ungefär som när man sitter i trädgården under sommaren och så helt plötsligt finns det bara en sån där fantastisk grilldoft överallt. Man vet inte varifrån den kom. Den kommer bara helt utan förvarning. Helt plötsligt, Medan man är mitt i sitt samtal, mitt i sin glass, mitt i solen så bara den är där. På ungefär samma sätt mitt i vardagen vill Jesus dyka upp och vara med dig och mig. Dagens text utspelar sig i Galileen. Nyss var lärjungarna i Jerusalem men Jesus hade sagt till dem gå till Galileen. Varför då? Jag tror det var så att Galileen det var nämligen lärjungarnas hemma. Jerusalem det var den stora religiösa staden. Staden för de stora religiösa högtiderna. Där hade Jesus dött och uppstått. Nu har Jesus skickat hem dem till deras Galileen, till deras vardag för att visa mitt i vardagen vill han vara med. Inte bara när du och jag är på söndagens högmässa utan mitt i vår vardag, när du och jag är på vår arbetsplats bland våra vänner, i vårt hem, på vår fritid. Där vill Gud ha ett möte med dig och mig. Och så har då Jesus så Petrus sin konversation. och Jesus frågar med orden älskar du mig mer än de andra. Bakgrunden är ju att Petrus innan påsken hade sagt till Jesus jag kommer aldrig någonsin överge dig, Även om alla andra springer, så kommer jag vara kvar. och Ändå var det precis det som hände. att När de andra sprang så sprang Petrus med. Och När Petrus fick frågan Känner du Jesus? Så svor han och sa vid tre tillfällen Jag känner inte den mannen. Nu möts Jesus och Petrus öga mot öga igen. Och Jesus liksom ställer den här frågan som för att påminna Petrus om löftet han hade gett. Älskar du mig mer än de andra? Det är som att. Jesus försöker komma in under Petrus alla lager. Du vet, du och jag kan vara rätt så duktiga på att bygga lager i våra liv. Och Jesus gräver sig djupare och djupare. Tre gånger hade Petrus förnekat honom. Tre gånger ställde Jesus frågan Älskar du mig mer än de andra. Antagligen gjorde det ont för Petrus att höra detta. De här orden skulle också kunna översättas med Älskar du mig mer än detta? De stod på stranden. Kanske var det så att Jesus pekade ut mot fiskebåtarna för Petrus hade nyss varit ute och fiskat. Kanske var det så att Petrus mitt i sin uppgivenhet tänkte Vad ska jag göra av mitt liv nu? Jag vet jag flyr in i det som är bekant för mig, det som är vardag. Det jag känner till. Jag flyr in i mina rutiner och mina hjulspår. Jag sticker ut och fiskar. Och så möts Jesus och Petrus här. Jesus pekar ut mot Petrus flykt och hjulspår. Älskar du mig mer än detta, mer än fiskeriet? Vad gör du och jag när vi känner oss förtvivlade, ledsna uppgivna? Vad finns det för hjulspår eller mönster som du och jag kan tendera att fly in till? I det här samtalet så gräver som sagt Jesus djupare och djupare ner under Petrus alla lager. Först ett lager av stolthet. Sedan säkert ett lager av skam och känslan av att inte duga. Garanterat också ett lager av uppgivenhet. Och Jesus letar sig igenom varje lager, även om det gör ont för Petrus. Men syftet är att visa jag står kvar här, Petrus. Jag, Jesus står kvar här med dig. För Jesus honom. Frågorna, frågorna som Jesus ställer visar nämligen att Jesus inte använde sig av historien för att bedöma ditt och mitt nuvarande tillstånd. Lägg märke till skillnaden i frågan. Om Jesus hade sagt Petrus, varför gjorde du så där hade han grävt i skammen där sättet? Nu är det istället Jesus som frågar, hur står det står till nu. Ska vi börja på en ny kula? Älskar du mig mer än detta? Ska vi ta ett nytt avtramp idag? Och på det sättet sände Jesus budskapet till dig och mig. Det finns alltid en ny chans. Han frågar inte varför gjorde du så. Han frågar hur ser det ut nu, Petrus på ett sätt som gör att han ändå gräver sig ner i vårt hjärta. Han vill inte bara sopa saker under mattan. Och det gäller även dig och mig. Utan Jesus vill hjälpa dig och mig att ta tag i våra problem, vår uppgivenhet vår skam, vår skuld. Istället för att plåstra om foten efter varje promenad så vill Jesus plocka ut gruskornet ur skon som skapar det där skavsåret. Och så När Jesus och Petrus haft det här samtalet så avslutas det med att Jesus sänder ut Petrus på nytt. För du och jag vi har, likt Petrus, en uppgift att göra skillnad i den här världen. Du och jag får i Guds händer vara som den här lerbiten i dagens gammaltestamentliga text. Formbara i Guds händer, omslutna av Guds kärlek trygga i Guds omsorg och Guds ledning. Och när någonting misslyckas så börjar Gud om på nytt. Så Frågorna som jag vill skicka med till dig och mig idag är... Vilka tecken kan vi se på att Jesus vill möta oss i vår vardag? Ni vet det här som jag inledde med? Medan de ännu talade, när de hade ätit. Vad finns det för tecken i din, ditt och mitt liv? Vilka lager i ditt liv och mitt liv kan Jesus vilja arbeta sig igenom? På vilka områden kan du och jag behöva en ny chans? Och vad finns det för gruskorn i ditt och mitt liv som vi kan behöva plocka ur istället för att fortsätta klaga på skavsåren på fötterna? Vad tenderar du och jag att fly in till? Vad har vi för tröstetankar, beteenden och ageranden? I allt detta vill Jesus möta dig och mig och sända oss ut i vår vardag. Petrus var en ledarfigur. Och På ett liknande sätt så så är det så att var och en av oss iaktas av andra människor. Andra människor följer oss. Vilka följer dig? Och vad gör du och jag av det ansvaret? Det får vi påminna oss idag om den här söndagen. Där temat är Påskens... Vittnen.